välkommen till kökets middag. Idag ska jag bjuda på en personlig favorit. Alltså jag älskar den här rätten. Jag ska laga cosa meshi som betyder filled zucchini. Och jag kommer gröpa ur dem här och fylla dem med en riktigt god köttfärs och risfyllning. Och det hela ska få puttra i en tomatsås. Jag kommer gröpa ur zucchinin, men först så ska jag göra min fyllning. Och här har jag okokt ris som jag har sköljt noga och blötlagt. Och sen så har jag färs, använd valfri färs. Vegofärs funkar också alldeles utmärkt. Smält smör. Och här har jag 7 kryddor. Det är en kryddmix som används mycket i Mellanöstern. Finns i kryddhyllan bredvid övriga kryddor. Eller så kan man göra en egen mix. Här har jag kanel och så salt och peppar. Ska jag blanda ihop det här och sen så får det stå i kylen medan jag förbereder zucchinin. Här har vi min cosa, hjälten i hela rätten. Det gör jag först, det är att jag skär bort den här delen. Och den här lite träiga delen på undersidan. Så bort med det. Och nu ska jag gröpa ur den. Det här var lite smal öppning. Så här. Och jag har en sån här speciell urgröpare som jag har haft i flera år. Köpt från en Mellanösternbutik. Har du inte en sån så funkar det jättebra med en potatisskalare eller tesked. Så jag börjar med att gröpa ur så här runt. Och så snurrar jag zucchinin samtidigt med den här handen. Här är det noga nu att inte ta sönder zucchinin. Och sen är det bara att gröpa ur allihopa. Lyssna på musik eller kanske någon skön podd samtidigt. För det kräver lite tålamod. Och sen är det bara att fylla dem med min goda ris- och färsfyllning. Nu till det roliga. Nu ska de här fyllas. Och jag kommer ju fylla dem med min ris- och färsfyllning. När jag fyller dem så är jag noga med att se till att det är ris hela vägen. Så att jag ser till att det kommer ris ner i botten. Jag fyller inte dem hela vägen upp. Det är för att riset ska få plats och svälla. Och sen när jag har fyllt dem här så ska de koka i en jättegod men enkel tomatsås. Tomatsåsen har smak av mynta och massa vitlök. Koka i tomatsåsen i ungefär 30 minuter tills riset mjuknar lite grann. Och sen så kommer jag smaksätta tomatsåsen med vitlök som jag ska mortla och lite mynta. Och så får det hela koka i 30 minuter till. Så sammanlagt en hel timmes koktid. Sådär, cosa meshi, redo för servering. Alltså det doftar magiskt av myntan här i köket. Och det här att servera med en bit bröd och en klick yoghurt, så gott. En av mina absoluta favoriter. Och receptet, det hittar du hos köket.se. Hej då!